Ja, men vad fan hörni, måste det bli ett nytt år igen? Men väx upp, det blir alltid ett nytt år. Men det här året kommer att bli så dåligt, fult, äckligt, dumt, tråkigt och... Hörru, du är din lilla ätegluttare, vad fan är du säger? Smaka på den här! Ja, muckar du eller? Aj, det där gjorde faktiskt ont. Ettan förlorade, tvåan vann. Gott nytt år, era jävlar! Ja, exakt. Gott nytt år. Vad fan sa du sådär för? Vad får du på med? Ja, men du då? Ska du säga att du gör mer sådär då? Ditt sjukhuvud! Ja, men jag har inte gjort någonting. Jo, det har du. Ja, men du förstör ju mitt år. Nej, du fattar ingenting. Ja, men...